Här ute är min uteplats. Krocket jag spelar. Jag spelar krocket. Håll käft! Jag spelar krocket. Jag ska visa. Kom krocket så jag visar. Jag visar krocket för jävel. Nu jävla idiot, vi ska spela krocket. Idiot. Vi ska spela rysk krocket. Rysk krocket? Ja, vi ska spela rysk krocket. Det går till så här. Du har pinne. Du slänger pinne åt helvete. Den behöver du inte. Sen du tar bra färg. Grön, bra färg. Sen sätter du ihop den här. Ska bara skruva. Lägga bollen där. Det här krocket spelar jag gjort själv. Av pinnar jag hittat hos grannen. Okej. Okay. Och lägger bollen så här. Jag gjorde så här. Du ställer dig i position. Benen så. Så svingar. Du tar det här klotet. Och du kastar. Och den som kommer närmast vinner. Okej. Okay. Så där. Det är första. Men, Sen du tar andra. Andra klotet du kastar. Sen du tar tredje klotet du kastar. Då ska vi se vem som vinner. Tredje och fjärde. Man kan ta båda. Det gör inte så noga. Så. Men alltså inte det här. Så tar man pinne. Du tar den andra pinnen. Kom. Nu ska vi titta vem som vann. Men. Kom nu. Den här gräsmatta. Jag har planterat själv. Det gör man så. Man tar grässtrå. Så öppnar man lite hål. Och så trycker man i grässtrå. Det här har gjort min familj. Jag tog över 74. Min pappa, han la den här biten, den här rutan han la, okay. Mellan 1923 och 1973. Från 74 jag har lagt den här. Så, och det var sista biten. Men alltså den här ja, då ska vi se. Rysk krock, är inte det bull? Nej. Men det, då slänger man väl. Ja, men du kan ingenting. Du har man ju bollar, man har små bollar man lägger ut. Ska kasta det jävla bösbord. Du tar, titta. Titta här vart den röda ligger. Den röda ligger där, du kommer ihåg. Du tittar vart gula ligger här, kommer ihåg. Du tittar gröna ligger. Du tar den. Och sen tar du blåa. Och då kan du se när du plockar bort. Okej, okay, vilken närmast? Okej, okay, det var blåa vann. Blåa vann närmast. Vad var den där? Närmast vad? Förlåt. Här tittar, sitter idiot. Han spelar munspel. Gitarr. Vi tittar. Han är idiot, han kan inte spela för han hör ingenting. Han tror han spelar. Han har i fiolen, han har CD-spelare. Det här är sallad som jag gjort. Det är saltsallad. Jaha. Man tar sån idiotgurka och bara kör sönder. Och sen du har salt. Nu får du gå. För nu jag ska dricka. Jag brukar ta sån här, den jag gjort själv. Ja. Gör burk av salt. Och sen så i... Så tar du lägger. Det är blandning med kaffesalt och vattensalt. Och det häller du bort. Slänger det åt helvete. Och sen du köper Coca-Cola salt på affären och häller i. Så har du en sån burk. Nu ska jag dricka. Hej då. Men gå nu! Gå nu!